Hej! Hej allihopa, det är måndag! Wow! Jag har ett så här märkligt utslag i min hårbotten. Det känns som att jag är allergisk mot någonting. Tänk om jag är allergisk mot Bob? Nej. Det vore jobbigt om jag var allergisk mot min egen katt. Jag vet aldrig hur jag ska börja mina videos. Jag kan ibland känna att det blir lite stelt. Det är som att prata med en kompis och inte ha någonting att säga. Förutom att när det kommer till kompisar som er så kan jag bara klippa bort det stela och låtsas som att det aldrig hände. Mycket bra grej. Hörni, så här ligger det till. Fan vad jag hatar att alla på YouTube säger hörni ungefär 2 gånger i sekunden. Jag tänkte helt enkelt gå rakt på sak. Idag tänkte jag prata mer om låtar som jag har missförstått. Många av er har säkert sett Keyyo's videos som handlar om att sjunga fel i låtar. Och jag pratade med henne igår om just detta. Och hon bara, gör en video om det. Så att Kristina, tack för din blessing. Nu kör jag. Mitt första exempel har jag definitivt inte sjungit fel på. Jag har bara totalt missförstått vad den här låten handlar om. Ni vet den här låten. Take my hand and we'll make it, I swear. Oh, living on a prayer, living on a prayer. Jag kan inte waila. Alltså det här med att mina grannar satt på jättehög musik, jag vet inte om det hörs. Men alltså det typ dunkar i min vägg. Förlåt mig grannarna, det var inte meningen att sjunga så högt att ni ville sätta på musik för att överrösta mig. Den här låten heter Living on a Prayer, vilket betyder att man lever på en bön. Man ber, man hoppas att det ska bli som man ber och så sjunger de om det. Jag trodde, fram till att jag var lite för gammal, att den här låten handlade om några människor som bodde på prärien. Varför skulle de bo där? Det hade ändå varit helt logiskt i min hjärna. De sjunger Oh, we're halfway there. Absolut, de skulle kunna vara halvvägs mellan skogen och stan. Och de är lite så här, de kämpar. Take my hand, we'll make it, I swear. Ja, alltså jag kan förstå att det är enklare att bo i en lägenhet än vad det är att bo på en enorm gräsmatta. Det som är kul med det här är dock att jag gick ut på Twitter och skrev om detta. Och ni trodde också det. Samtidigt tror jag att vi alla vet att prayer betyder bön. Så vad är detta för typ av kollektivt hjärnsläpp? Min absoluta favorittweet på detta ämne var dock den här. Haha, underbart. Jag trodde att den handlade om att han bodde på en båt. Tänk en prom eller så, ute i naturen, han och hans vänner. What's up with that? När vi ändå snackar om låtar som blir lite fel kan vi då snälla ta upp Taylor Swift. Jag vet att detta är ett uttjatat exempel, men jag har inte tagit upp min sida av den här låten. Ni vet låten Blank Space. Taylor Swift sjunger i den här låten I've got a long list of ex-lovers, they'll tell you I'm insane. Med andra ord, Taylor Swift har en drös av ex och de kommer säga att hon är knäpp i huvudet för att hon gillar att ligga. Jag vet inte, men det är så man brukar göra med tjejer. Det som är kul med den här låten är att när den kom ut för snart 2 år sedan tror jag, då trodde typ alla att hon sjöng Got a lonely Starbucks lover, he'll tell you I'm insane. Att du har en ensam Starbucks-älskare som kommer kalla dig dum i huvudet. Jag måste dock påpeka att det här hörde inte jag. Jag trodde att hon sjöng så här. I got a lonely starved ex-lover. En ensam och utsvulten före detta älskare. Och spontant så undrar jag då, varför äter han inte mat? För att ska vi vara realistiska, jag tror inte att det är en fattig människa som har dejtat Taylor Swift. Han har råd med lite snabbnudlar. Eller svälter han sig själv? Varför då? Vi alla vet att Taylor Swift är väldigt smal, men man ska aldrig jämföra sig med andra människor. Han är ensam och han är utsvulten och han kommer, jag ser liksom hur han så haltar fram till Taylor Swifts nya kille och bara She's insane. Hon! Är det hon som är galen i det här sammanhanget? LOL, värsta jag hört. Kort sagt skulle man kunna säga att jag är lite dålig på att förstå låtar. Det blev en ganska kort video idag, men jag vet inte, så får det vara ibland. Jag kan slänga in mitt bästa danssteg så att vi fyller ut det här lite. Jag kallar den för armbågsdansen. Hett tips! Om ni inte vill ligga med folk när ni är ute. Det var allting för den här videon. Tack så himla mycket för att ni har kollat. Och en liten hint. Jag sänder ju faktiskt radio hela sommaren. Det kan man lyssna på i P3 mellan klockan 14 och 16. Eller som podd precis när som helst. Då söker man på Clara Henry i P3. Men vi gör även YouTube-videos. De är väldigt korta. Det är mycket behind the scenes från våra sändningar. Med gästerna. Det kommer ut en i veckan. Och om ni skulle tycka att det var kul att kolla på, så lägger jag ett kort här och en länk i beskrivningen. Kolla in om ni vill. Skit i det om ni inte vill det. Hur som helst, det var allt för idag. Ni får ta det vackert och så ses vi precis som vanligt nästa vecka. Hej då! I got a lonely starved ex-lover, he'll tell you I'm insane.
But I got a blank space, baby, and I write your name.